Okej, mina vänner. Vi är framme utanför Stadshagen IP. Vi går in och överraskar dem med de här och ser vad de tycker. Wonder Boy. Ja, min broder. Vad får min pinsa 1-10? Men jag skulle ge den en stjärna. Så här, det enda som fattades var... Alltså, den får, jag ska vara helt ärlig, den får en... Jag står utanför Pastell här på Medborgarplatsen. Pastell är en ganska ny restaurang som finns i Farsta, T-centralen och nu Medborgarplatsen. Och jag har fått chansen att göra min egna signaturpinsa som de ska ha på sin meny från och med 15 juni. Så jag tänker, jag ska gå in och visa er hur jag gör den. Och sen så ska vi ta med några pinsor och servera dem till Sporttouchen FC. Häng med! Okej, så jag står här inne i köket och ska visa er hur jag ska göra min signaturpinsa här. Jag ska börja med att hämta botten. Och här har vi deras otroligt vackra pinsabotten. Det här ger 4 slicer, så jag ska göra hela pinsan och sen så delar vi upp den i 4 slicer som de säljer individuellt. Härnäst kör vi på deras pesto rosso, ett ganska tunt lager. Pesto rosso är ju då röd pesto, för er som inte visste det. Så ett ganska tunt lager, för som ni kommer se sen behöver inte den här pizzan för mycket smak av pesto rosso. Men lite är väldigt nice och den här är otroligt god. Alltså den gör så stor skillnad. Och jag tycker faktiskt att det är väldigt nice med det här istället för tomatsås. Nice lite omväxling liksom. Det där blir bra. Och sen kör vi såklart på riven mozzarella. Något sånt där känns bra. Okej, sen kör vi på kyckling. Den första pinsan de har med kyckling på, för jag vill ju såklart ha extra mycket protein. Och ni kommer förstå sen vad det är för sorts pizza eller pinsa. Jag har vägt upp exakt hur mycket som ska vara på varje pinsa sen, så jag kommer veta det exakta innehållet och den exakta proteinmängden. Så den här pinsan kommer vara lite speciell. Ni kommer förstå vad jag menar alldeles strax. Och näst på tur har vi rödlök. Några av er kanske redan kan gissa vilket håll vi ska åt med den här pinsan. Om inte, kommer ni få se. Ja, exakt. Jag står under arbetstid här, eller de har precis öppnat och jag står här och lagar min pinsa. Och så skynda lite så jag inte är i vägen. Det där blir bra. En buffalo mozzarella ska vi på också. Den här pinsan kommer att vara ostig och det snålas inte med någonting här. Så vi kör riven mozzarella, vi har buffalo mozzarella. Jag tänker att jag tänker samtidigt på innehållet på den här pizzan som ni vet. Jag tänker på sånt, så att jag försöker sprida ut den här vad ska man säga, bollen så väl jag kan på en pinsa. Som sagt ska bli 4 slicer. Sådär. Och innan den här ska in i ugnen kör vi på lite svartpeppar. Sådär. Sådär. Jag får säga sådär hela tiden. Sådär. Så nu är den här färdigpreppad. De delar upp den i 4 slicer som ni ser här borta. Så när man kommer och beställer får man ta en slice eller 2 eller hur många man vill. Men där de beställs liksom i en slice så. Och in i ugnen. Jag tänker att jag delar upp en slice här och kör in den så får ni se hur den ser ut färdig. Så här, och här har vi en slice som jag ska köra in i ugnen. In i ugnen på 240 grader i 4,5 minuter. Jag var nära på att se sådär igen. Och där är vi klara. Vi kör en skärbräda, ett papper och sen så ska jag ta ut den här. Sådär. Men vi är inte klara där. Vi avslutar med
lite persilja för färg, såklart. Och pricken över iet, barbecue chipotle sås. Ni vet att jag älskar den och ni alla älskar hur jag säger chipotle. Jag tänker inte säga chipotle, jag tänker inte säga chipotle. Det finns många olika sätt folk säger det på. Det är chipotle, det är så jag kommer säga. Sue me. Vi toppar med lite sås. Och finito. Vi delar upp den här i 4 slicer. Sådär. Och här har vi min signaturpinsa hos Pastel. Barbecue chipotle, chicken, pinsa. 51 gram protein, 99 kronor kommer finnas från och med 15 juni. Och jag kommer faktiskt vara här på deras enhet på Medborgarplatsen och vara med och servera mellan 11 till 13 den 15 juni. Så kom hit och testa, träffa mig, häng. Jag tror att ni kommer älska den här. Det här är ju verkligen mina signatursmaker. Och 51 gram protein för 99 kronor är ju oslagbart om du frågar mig. Vart i Stockholm kan du köpa en lunch för 99 spänn och få 51 gram protein? På en pinsa också. Jag är nöjd. Jag är väldigt nöjd. Jag tror att ni kommer älska den. Vi gör ett taste test. Alltså det här degen är så fluffy. Ni kanske hör. Fan tugga. Den är varm. Mm. Alltså, jag är så nöjd med den här. Den är så sjukt god. Nej, alltså den här är dunder, dunder. Den fluffiga degen, vi har liksom två olika ostar, barbecuesås, kyckling, rödlök. Det går ihop så bra, alltså, och det är lite udda, det är inte många restauranger ni kan köpa en barbecue chicken pinsa på. Men det är verkligen smaker som funkar perfekt. Men jag gillar den ju såklart, det är min skapelse. Vi ska ta med oss 6 stycken slicer till Sportartsen FC och se vad kreatörerna, profilerna, artisterna, vad de tycker om min pinsa. Så får ni deras åsikt också och inte bara min. Let's go! Vi är framme utanför Stadshagen IP där de har sin träning. Jag med pinsorna. Vi går in och överraskar dem med de här och ser vad de tycker. Okej, mina vänner! Jag har tagit med mig lite käk till er. Jag tänker, ni tränar, ni måste få i er protein såklart. Och jag har med mig min signaturpinsa som jag ska ha på pastellsmeny i en månad. Så det är en barbecue chipotle chicken pinsa. 51 gram protein. Vi har 51 gram protein per slice. Så jag tänker, jag tar med mig 7 stycken till er. Så ska ni få testa dem. Lagets kock. Alltså, det här, en applåd hörni. Lagets kock är här med dem här. Yes. Pinsa på pastell. Är den här på menyn där också? Den är på menyn i en månad från den här 15 juni. Och jag hoppas att den är varm. Det var ju en bit hit. Så jag hoppas att den har hållit sig.
Fan, tack så fan att du kom hit, min broder. Alltså. Självklart, jag känner att ni måste få i er protein efter träningarna liksom. Det är jätteviktigt inför Finland här. Vi behöver stöd och vi har ingen kock i laget. Så det här känns ju alltså, på alla sätt och vis klockrent. Ja, alltså det... Jag är down. Jag är down. Alltså bror, jag skulle alltså hänga med i Finland. Vi behöver någon som kan laga mat till Marcus Martinus. Och ni ser här, vad har vi här i den här då, idag då? Så vi har en pinsabotten, vi har riven mozzarella, buffalo mozzarella, kyckling, rödlök, lite persilja och barbecue chipotle sås. Men jag tänker vi kan ju gå dit bort eftersom att folk... Jag tänker också att jag ska äta. Ja. Vad tycker ni om den? Är den godkänd? Jävligt. Gillar alla barbecue liksom? Det är ju lite så här, alla gillar ju inte barbecue. Nej, jag älskar. Det här är ju typ mina standard barbecue chipotle, det är ju min grej. Och jag vill ju göra en proteinrik meny, alltså någonting som faktiskt är proteinrikt. Ja, det där var det. Ja, fett god alltså, riktigt alltså. Kul att höra. Ja, men du är ju dammat hela alltså. Jag är så jävla... Alltså, men, Oliver har liksom dammat hela redan. Men jag, alltså jag käkar så snabbt. Och det här var avskott. Vad tycker du? Vad ger du den 1-10? 10 av 10. 10 av 10? Ja. Ja, det är alltså... Det, jag tar, jag älskar ju barbecue. Ja. Ja, men det är bra. Det gör jag med. Kul att höra. Jag sa det liksom. Det är inte många lunchställen i Stockholm. Man kan köpa en, alltså en lunch för 99 spänn och få 50 gram protein. Och så är det 99 spänn. Du är proteinman alltså. Ja, jag är en proteinman. Men alltså, det är lite komiskt att Oliver gillar den så mycket. Det står ju i princip Castell på kartongen. Alltså, det är liksom... Pastel, Castell, det är nära så att... Det sjukaste, kolla han har sås på sig, men det bländar in med hans skägg. Vart var det? Jag kan inte plocka bort. Det blir ännu mer. Vad ska jag göra? Barn, alltså. Okej, alla har checkat upp, jag ska se vad de tycker. Så här. Du hypade upp det väldigt mycket igår. Ja, jag träffade ju Jompa igår på Sverige-Irland. Mm. Ja. Bra jobbat. Det levde upp till det. Det levde upp. Ja, kul att höra. Jättegott. Faktiskt. Yes. Vad kostar den här? 99 kronor. Gör den. Tycker du det är bra? 99 kronor? Ja. Det är inte mycket. Nej, det tycker jag inte. Speciellt inte för 51 gram protein. Det är ju... Protein per krona är ju liksom... Det är nästan billigare att köpa ägg. Ja, exakt. Vad får du 1-10? Lätt. Så här, det enda som fattades var morötter. Så du får en nya. En nya, okej, jag tar det, Tack så mycket. Dasha, vad ger vi... Pastell. Ja, vad ger vi min pinsa 1-10? Men jag skulle ge den en stark 9. Nya? Jag är inte jättestort fan av barbecue. Men det var du är inte det? Ja, men ändå 9 då. Då är jag, det tar jag alla dagar i veckan. Ja, alltså det var ganska god barbecue typ. Ja, det var en sweet chipotle. Du vet, jag älskar ju mitt ord chipotle. Alla hatar mig hur jag säger det. Men ja, men kul att gilla den. Mm. Tack. Tack. Wonderboy. Ja, min broder. Vad får min pinsa 1-10? Alltså den får, jag ska vara helt ärlig, den får en 10-10 faktiskt. Jag ska vara alltså, ärlig. Det här är... Jag är alltid ärlig med mina reviews. Det här är bra reviews. Det är riktigt bra. För jag gillar barbecue, vad heter såsen. Mm. Proteinrik. Mm. Degen 10 av 10. Alltså Dunder. Det är sommarvibes. 10 av 10, det finns ingenting. Jag tar det, tack så jättemycket. Jag uppskattar det. Tack som fan. Alltså det är bra reviews. Jag trodde att det skulle vara lite mer kritiskt här. Vi måste ju fråga... Lillebrorsan här också. Du har ju käkat en del på restauranger, lite på dina blind dates och så vidare. Ja, fan, det är mat som gäller för mig alltså. Vad tycker du om min pinsa? Den var så jäkla god alltså. Du dammade också som Oliver, ni dammade på alltså. Ja, nej men alltså jag är inte heller så jätte fan av barbecue. Men den där med köpoffeln alltså, den drog till. Okej. Okay. Med löken och kycklingen, det var jävla grej. Kul att höra, vad får den 1-10? Alltså den, jag vet inte vad du ska förbättra så den får en 10 alltså. Alltså det är roligt att ni kommer tro att jag har betalat de här för alla ser så bra grejer. Nej men det var det där brödet också, det var så jävla fluffigt och så är kul att höra. Vi tar det. Coach, playing coach. Ja. Vad tycker vi om pinsan? Först och främst, jag är otroligt glad att vår lagets kock har kommit hit och anlänt till laget. Vi har behövt det sedan länge. Vi har inte haft någon som har kunnat laga mat. Vi har käkat skit, vi har käkat makaroner med liksom... Ja, det går ju inte. Det går inte. Nu Nej. Har vi liksom Pastell som har kommit hit med, eller mer sagt du som kom med Pastell och din nya meny som är helt fantastisk. Jag är jätteimponerad. Enkelt att äta, bra lunchmat och jag gillar barbecuesås. Mm, men jag kan tänka mig liksom också bara, alltså, ingredienserna, lök, mycket smakrikt. Är det där? Jag är en big fan. Alltså 9,5 av 10 för den här. 9,5 av 10. Alltså, alltid förbättrat för det. Ja, det här är bra reviews. Jag är skitnöjd. Tack för att jag fick komma. Bro, och servera er. Vi löser det här alltså. Nu måste du hänga med till Finland för den här. Nu känner jag mig alltså...
Ni hör ju, Sporttouchen FC är nöjda med min nya pinsa. Alltså, reviewsen var ju över förväntan nästan. Inte för att jag inte tycker om den, men som jag sa innan, såklart att jag tycker om den. Jag har ju skapat den efter mina smaker, efter mina proteinönskemål, men det var otroliga reviews. Så som sagt, 15 juni kommer den finnas på alla Pastels enheter. Jag kommer vara på Medborgarplatsen mellan 11 till 13. Servera lite, hälsa på er. Så jag hoppas att vi ses där. Och jag hoppas att ni tyckte det var kul att följa med när jag serverade dem. Kommentera barbecue om du har kollat hela vägen hit. Tack för att ni har kollat. Vi ses i nästa video. Ni är bäst. Jag står utanför Pastel här i Medborgarplatsen. Jag står utanför Pastel här. Är det ett skämt? Är det ett skämt eller vad? Alltså, om det inte är en kyrka eller en klocka eller en såg eller en lastbil som backar. Du.